Tjena igen, här var Lasse Banjo and the Raging Bulls med en låt. Ja, jag tror ni har börjat fatta vid det här laget hur det går till. Vi, eller jag, eller vi, det beror på hur man räknar, ska spela lite för er. Det är jag, Lasse på banjo, och sen är det Lasse på tvättbräda, och sen är det Lasse på bas, och sen så Lasse på munspel också. Gött! Då kör vi helt enkelt. Det är inte så att jag skulle kunna få spela banjo på den här låten. Ja, jag vet, men vi har ju snackat om det här. Det är ju jag som spelar banjo. Jag tänker att det kan vara kul om vi liksom roterar instrumenten lite. Det kanske är lite tråkigt att spela tvättbräda, men det är ju så här. Vi har bestämt att det skulle vara liksom. Jo, jag vet du säger det, men det, jag vet inte, det känns inte helt rättvist tycker jag. Ja, men okej, så här då. Vi kör stensaxpåse om vem som ska köra banjon, helt enkelt. Ja, men det kan vi göra. Slut. Stensaxpåse. Okej, ja, vi får göra det igen, helt enkelt. Ja. Stensaxpåse. Vi får köra igen, helt enkelt. Stensaxpåse. Ja? Ja, då blir det jag som spelar banjo, helt enkelt. Japp, så är det. Men okej, då kör vi. When I was a little bitty baby, my mama would rock me in the cradle. In the morning, cotton fields back home. It was down in Louisiana, just about a mile from Texarkana. In the morning, cotton fields back home. Jo, men det är kul. Och framförallt är det ju roligt att jag får fortfarande vara med. Okej, men det var allt för oss. Om inte ni har något att tillägga. Ja, nej, inget speciellt. Men ha det gött, så ses vi i nästa video. It was down in Louisiana, just about a mile from Texarkana. Framförallt är det ju roligt att jag får fortfarande vara med.